Musen kommer vara, jag gillar inte det. Jag vet att du inte gillar den. Hur låter jag nu? Och hur låter jag nu? Du måste typ sitta längre fram. Vad du vet. Okej. Okay. Kom igen, nu är det Abbas stora äventyr här. Mr. Abba. Fuck, vad hatar jag det ekorset? Känn det, säger du bara. Jag har inga problem med det här. Jag tycker typ mjukare än de andra i stenarna. Nej, du kan hålla den i mitten, det brukar jag göra. Gör styrspaks. Jag brukar känna RB, då håller jag typ så här. Jag bara kör så här istället. Det har så ont i tummen. Ja. Jag tror det kan vara bra med 5. Det kan vara bäst. Nästan. Det borde funka. Testa. Vi testar. Det här är ungefär hur normal samtalston så låter det ungefär typ så här. Ungefär, ja. Satans jävla skit. Kodek skit. Inspelningsprogram. Dra åt helvete, kärringjävel. Vill du känna på det här istället? Ja, gör det. Go it! Min dina! Fortsätt, tryck igen, så ska vi märka hur långt vi tar oss. Ja. Man vet inte om det funkar, ibland är det så jävla random, men det är det. Det är som ditt PlayStation 1-problem. Jaha! Alla våra problem är så jävla random för. Jag vet inte, nu vet inte hur långt vi har spelat in. Här minut. Jag har kört lite en stund till. Press the button! Prova att köra random med speeden och se hur det kommer gå. Ja. Vänta. Det kommer gå åt helvete. Kör. Det är jättebra. Att reagera. Okej, den där knappen skulle vi inte ha tryckt på. Varför då? För att fucka spelet upp sig. Goda nu! Jag vet inte varför det blir så där för. Det funkar vilt. Jo, men du måste hålla in den, då går det skitsäg. Håll in den! Nej, du måste ägga. Åh, gud vad jobbigt. Ja, nu kör vi.